Ja, tack så mycket. Jag är då statsvetare från början faktiskt, matematiker, så att jag liksom, det gör väl att det här ämnet inom statsvetenskap rymmer ju en del matematik, så liksom, jag är inte liksom främmande. De av er som till äventyrs vill ha en lättbegriplig presentation om det här med beslutsmetoder och valsystem, så har jag skrivit en. De bad mig på förlaget, SNS förlag, att göra reklam för den här valsystemen. Den handlar om två delar. Första halvan handlar om hur man väljer president och andra hur man väljer parlament. Och det är liksom Sverige, men jämförande. Och då trycker jag på pilarna nere. Men jag tänkte, jag ska inte tävla med Svante. Det, om det matematiska och, liksom, och detaljerna så, utan snarare hur skulle vi som statsvetare, liksom, hur betraktar vi det här problemet? Och jag tror inte, det är få de här grejerna, det man kan säga, det är liksom mitt personliga tyckande, liksom, men det, även om det, jag står nog för det, men det är liksom ganska konventionell visdom. Den första synpunkten skulle jag säga att, ja, valsystem, det är liksom en viktig komponent, men det är ändå bara en komponent i ett politiskt styrelseskick. Vi liksom, inom statskunskapen har vi tre räknesätt, kan man säga. Det är valsätt, eller möjligen mer generellt om det nu inte är, alltså representationssätt. Och vi har regeringssätt och vi har förvaltningssätt. Valsätt, grundproblemet, eller om man ser runt och säger liksom, gör vi som, ska vi göra som i Storbritannien ungefär, det vill säga någon slags majoritetsvalsystem. The winner takes all, så att liksom ha den logiken. Och då kan man säga, får man rättvisa över tid snarare? Eller ska vi ha satsa på proportionalitet, som man började göra ungefär för drygt 100 år sedan? Men före det var det ju det brittiska som var liksom det naturliga ute i världen. Regeringssätt, alltså relationen mellan olika statsorgan. Det parlamentariska, som kan fungera utan demokrati, så att säga. Liksom, långt före i Storbritannien, långt innan man fick demokrati, så hade man parlamentarism. En viss relation, så att säga, mellan parlamentet och regeringen. Regeringen är beroende av. Eller ska vi ha ett mer presidentiellt styre? Eller maktdelningssystem? Man säger liksom att parlamentarismen är liksom ett monistiskt, det är liksom en kanal upp till makten. Och så sen ska det genereras vidare till förvaltningen som ska genomföra. Medan ett presidentiellt system, då har man olika maktkanaler som liksom, ja, ska hålla koll på varandra, kontrollera varandra på olika sätt. Det finns varianter av det. Och så förvaltningssättet. Givet att det här handlar om hur man ska placera makten, den offentliga makten i ett system, så finns det behov av delegering av makt, utskiftning av makt uppåt som vi har med EU, eller neråt till, ja, liksom olika myndigheter, men även till kommuner. Liksom, man kan tycka det är olika. De två första sakerna, valsätt och regeringssätt, det är jag en fena på. Det kan jag. Förvaltning är väl liksom inte riktigt. Men möjligen kan man säga att när vi bedömer fungerar demokratin bra, så har nog de statsvetare rätt som säger att vi oftast glömmer förvaltningen. Vi tenderar att göra det lite för mycket till någon liksom kamrerarmässig bokföring, liksom så här, för företagsekonomi, är det effektivt? Men det är grundläggande demokratiproblem att, det liksom, att man har myndigheter, har en organisation som ser till att det folket vill, det politiker, vår förtroendevalda beslutar om, faktiskt blir genomfört på ett schysst sätt. Sen säger vi, det är klart att vi vill ha, nu har vi bestämt oss för det. Det är demokrati som sen snart 100 år sedan, som är det vi så att här bekänner oss till. Men noga räknat så är det väl även i våra demokratier. Det är inte det enda värdet. Det är liksom ett ganska, när vi tänker efter, en udda synpunkt att demokratin skulle vara liksom det enda vi håller på. Det är kanske det viktigaste, det är också, vet 17 om det är så. Om inte någonting har med människovärde och sånt där som sen kanske säger varför vi är demokrater. Men i ett politiskt styrelseskick sammanhang så är det nog vanligt, man, ja, men det är tre saker som vi måste försöka få ihop. Det ena är att det ska vara
så demokratiskt som möjligt, men kanske än mer fundamentalt i botten, det ska vara en rättsstat. Och sen är det inte liksom demokrati ungefär som man kan tänka sig inom akademin, ett seminarium där alla ska, det ska vara effektivt, man måste fatta beslut, det ska levereras. Så, och det, att få ihop det, de, och skapa ett system som på något sätt, på ett nöjaktigt sätt, tar hänsyn till alla de här tre aspekterna. Det är, på, det, är det vi studerar. Och det är liksom, när vi, det är ganska lätt att säga till en kollega, men det här är naivt. Det är som om det är optimera längs en enda dimension, så att säga. Det, när det är tre saker som vi måste, det är som clownen som måste hålla fler bollar i luften samtidigt. Och sen när vi har studerat det, vad är det vi har lärt oss? Vad är liksom visdom inom internationell statskunskap? Jo, det är fyra lärdomar. Första lärdomen, och det är lite 17, det är inte den första historiskt sett, men, och det här skulle jag nog kanske inte säga. Ja, det har lite med ämnet att göra. Det, man kan inte få allt. Det lärde vi oss ganska distinkt i samband med att en som Kenneth Arrow, han lanserade faktiskt ett teorem på 50-talet. Sen visade sig att han hade beviset var felaktigt. Så egentligen ska man referera till den skrift som kom på början av 60-talet. För då hade han korrigerat så att det var okej, så att säga. Men och det är liksom tekniskt lite grann. Det är inte så himla svårt i grund och botten. Det är ungefär som ett teorem som påminner om ett sådant riktigt vackert teorem. Att det finns oändligt många primtal. Han lägger upp det till och med som en nästan motsägelsebevis, så att säga. Och han säger så här. Jo, men om vi... Och nu översätter jag det till statskunskap. Om vi nu vill ha något sätt att aggregera, räkna ihop röster. Och så sätter vi upp ett antal ganska beskedliga önskemål på den, så att säga, funktionen, aggregeringsmetoden. Och det är inte, det är verkligen inte liksom så att vi tar i och så kräver mycket liksom. Utan, men det är liksom lite tekniskt. Alltså, grund och botten, vi antar att väljarna har ordning på sina preferenser. Och då önskar vi även att gruppen, det liksom, som när vi väger ihop, ska också vara, liksom, ha en ordnad struktur. Och så kommer man fram till det genom att sätta upp den här. Ja, det finns ett system som fixar det. Och det är diktatur. Och det följer per definition. Alltså om alla... individer har ordning på sina preferenser, då kan man ju ta vem som helst som får bestämma för gruppen, så är det garanterat. Men det är liksom, eller så kan man säga att göra så att det, man bygger in det som ett villkor, att det får inte vara diktatur, och då blir det ett omöjlighetsteorem. Det finns inget. Det där tolkades när han fick det så kallade Nobelpriset 71 eller vad. Och det var då en kollega, en nationalekonom som höll liksom, presentera och hade skrivit mot det. Han heter till och med Ingmar Ståhl. Jag har varit på honom för det. Han säger liksom, det är att visa här, det är liksom att det är något grundläggande problem med demokratin. Och framförallt hur vi tolkar demokratin ofta till liksom, koppling till majoritetsmetoden, så att säga. Ja, och det är sant på ett sätt. Men historiskt sett så kan man säga, är det nästan, ja, det är liksom befängt att säga liksom så. För det är snarare tvärtom. Att det liksom, därför att det där, att demokratin och majoritetsmetoden har det här problemet, det hade vi vetat sedan 1700-talet. Jag vet inte om det var därför jag skrev. Då var det en lirare som hette Condorcet, fransman, som liksom, han kom på, ja, men det är ju nog, om vi nu ska få ordning på matematiken, om vi tar tre grupper jämnstora ungefär, och tre som ska bestämma liksom sin uppfattning, eller tre alternativ, de kan tre kandidater av sig. Och de har sina preferenser på det här sättet. Så är det ganska enkelt att visa det att, ja, titta, vad blir det majoritet för? Ja, A slår då gruppens uppfattning, slår B. Och B slår majoriteten, slår C. Men C slår också A. Att man liksom, och då kan man säga, det betyder att skulle vi använda majoritetsmetoden och det är mer än ett alternativ, typ som i riksdagen, så är det helt upp till hur voteringsordningen. Och liksom, kan man säga,
startar man med det ena så får man liksom en givet utfall. Startar man något annat så kan man få ett annat utfall. Och det där grubbla Condorcet på. Och det visste vi. Och i grund och botten är det en generalisering av det här som är att visa att det här gäller inte bara demokratin. Det gäller varje, alla beslutsordningar. Och då betyder det igen, då kan man fundera på, är det andra saker? Finns inget perfekt system? Finns ingen stadga, ingen konstruktion som är perfekt? Då får man fundera, vad är relativt sett mest viktigt? Och då kan man säga, då finns det en rad andra saker som talar för demokrati. Alltså att alla ska ha lika vikt i de här omröstningarna jämfört med andra system. Så i den bemärkelsen så var det att visa på att snarare, vi visste en massa annat också om de här systemen, visade snarare att nej, men det här är ett argument snarare för demokrati att grunna mer på. Men det viktiga är att grundslutsatsen och det som vi har med oss som en lärare om att vi önskar oss flera saker av ett valsystem. En stadga, en konstitution. Men det är omöjligt att få allt. Och att man måste vara noga när man specificerar kriterierna. Vad är det vi önskar få ut? Och liksom fundera över krångliga avvägningar. Man skulle kunna tänka sig att ett sätt att hantera det här med att det rymmer så att säga, inneboende avvägningsproblem är att ja, men borde grund och botten det viktigaste för oss är demokratin. Låt oss gå tillbaka till demokratin då. Hur vi tänker där. Och då ska jag säga att det här är precis konventionellt åtminstone om man är skandinav. Även om det är en amerikan dal som jag hänvisar till. Det är liksom allra mest traditionella sättet att se på vad är demokrati. Och det är ett politiskt system där folket styr sig själv med hjälp av institutioner som behandlar medborgarna som jämlikar. Det är liksom grund. Tänk om man gör en teknisk liksom, eller filosofiskt precisera och fundera vad är exakt menar man med jämlikar och så vidare. Och vad innebär det liksom med folkstyrelse och så vidare. Men i grund så, det är liksom två komponenter. Folksuveränitet som är egentligen en idé om kollektivets autonomi. Och det är politisk jämlikhet. Och när vi precis ofta i termer av individuell autonomi. Att behandla alla med equal concern and respect. Liksom en sak så här. Och det betyder det. Både och så att säga. Det är det typiska. Och det hjälper inte om man andras istället för att fundera begreppet, vilket jag snarare tycker är rimligt att fundera, varför gillar vi demokrati? Vad är det värden som vi vill? Och det typiska sättet då är ju så att, jo men hos oss i Skandinavien, ja, demokrati är ett mål i sig själv. Det är ett värde i sig liksom. Och egentligen då hänvisar man ju tillbaks till de här två komponenterna. Ja, vi gillar demokrati därför att vi är för folksuveränitet och politisk jämlikhet i kombination. Politisk jämlikhet skulle man kunna få med lotteri. Det är liksom jämlikt i någon märke. Men det är inte riktigt en bra modell för att tänka sig hur man kollektivet styr sig själv på ett liksom rimligt sätt. Och folksuveränitet kan man få utan demokrati, utan så att säga att det är jämlikt. Liksom. Så det är inte någon. Och det är den här Robert Dahl är liksom, jag kan väl säga, när vi försökte liksom lansera något liknande ekonomipriset liksom man säger, så är det ungefär lika givet som att det var Paul Samuelson som fick det första ekonomipriset. Så kan man säga i statskunskap, Robert Dahl, det är klart. Han, under hela efterkrigstiden har han varit liksom giganten som liksom samlar, inte liksom spännande i och med att han säger väldigt kontroversiella alltså. Men han är otroligt klok och får ihop det så att säga. Och levererar ungefär den standardsyn på hur man bör se och hur man ser på demokrati som vi liksom vanligen våra studenter läser in och lär sig och funderar på. Tredje lärdomen. Då hänvisar jag till en som heter Maurice Duverger, en fransk statsvetare men även politiker faktiskt. Han representerar kommunisterna i EU-parlamentet under en tid, Duverger. Och han var väl egentligen den första som riktigt på allvar började forska om effekten av valsystem. Det händer någonting med systemet i stort beroende på vilket
valsystem. Och liksom det, man kallar det till och med Duverges lag, det faktum att har man det här brittiska majoritetsvalsystem så tenderar det att skapa tvåpartisystem. Och den andra komponenten i det här är liksom att däremot proportionella valsystem skapar ett liksom flerpartisystem. Liksom. Och det är liksom, det kan man räkna på, det är så. Det är liksom hard, och det är liksom lätt att förstå vad, den dynamik som alstras av att om man har enmansvalskretsar. Det är egentligen inte rationellt att liksom ha mer än två kandidater. Det vore befängt av ett parti att lansera mer än en kandidat i alla fall. Att liksom, så det blir det, och det är, kan man säga, de partier som vet att de, det är lite mer symboliskt att de ställer in, utan det är en strid mellan, är det en kandidat som är, det blir så att säga, naturligen en strid mellan två toppkandidater. Sen är det mindre självklart att det ska bli ett tvåpartisystem i hela landet, men i varje valkrets så blir det en tendens i det. Det är andra saker som förklarar i så fall, och det är inte riktigt ett tvåpartisystem i Storbritannien. Beroende på att i Skottland så är det skotska nationalister och lite sån här saker. Men det är liksom, men sen finns det andra saker som kan visa, och det finns mycket forskning om det. Bara en sån sak, vilka graden av inklusivitet så att säga. Att proportionella valsystem, det är otroligt tydligt så att till exempel andel kvinnor i parlamentariska församlingar i länder med proportionella val är mycket, mycket högre. Det är liksom grunden var att det är mycket, mycket lättare att få in så att säga för en ny grupp, och ännu mer om det är minoritetsgrupp, att få in så att säga en första representant överhuvudtaget. Det är mycket lättare om det handlar om att få in en person på valbar plats på en lista. Jämfört med i det brittiska, det handlar om att få in sin person som toppkandidat. Liksom. Det är så. Men det har också en rad andra saker. Forskningen visar entydigt att hur välfärdspolitiken utformas blir annorlunda beroende på valsystemen. Och det har lite grann att göra med ett brittiskt system. Där är egentligen partistriden är om mittenväljaren hela tiden. Det är den att liksom erövra medianväljaren. För det där måste det blir en annan så att säga konkurrenssituation för partierna jämfört med ett flerpartisystem där det alltid finns strider mellan partier över hela spektrat. Man kan inte strunta i liksom en del mindre grupper här och var, för vissa partier är de ganska viktiga. Så det liksom genererar olika incitament för partierna. Och det kan man titta på. Vi ser liksom strejkaktiviteten är högre i sånt här brittiska system. Därför att det är liksom att göra någonting som kan påverka liksom striden i EMA. Det finns rad sådana studier och hur ekonomin blir. Så glöm inte, vi kan inte bara ta, utan det har dynamiska effekter. Och så slutligen, det finns alltid icke avsedda konsekvenser. Sånt som politikerna eller reform, de som står för en reform eller inför ett nytt system eller så där, som man inte riktigt tänkte på. Sen kan det ju vara så att det blir i bästa fall så som man har tänkt sig, och de icke avsedda effekterna är ganska harmlösa. Kan man säga. När det gäller praktexemplet i svensk politik är väl egentligen 1911 års reform när vi övergick till proportionellt valsystem. Och man brukar också säga att det var samtidigt så införde vi så att säga, lika rösträtt för män. Det andra kan. Så det är liksom början på en demokratisering, ett viktigt steg mot, liksom, det var inte demokrati men den första. Och det var en av motståndarna till demokrati, det var statsminister Arvid Lindman som lanserade den här reformen, lade fram den. Och han gick med på den eftergiften till de som vänstern som ville, alltså liberaler och socialdemokrater som ville demokratisera. Okej, sa, men då under villkor att vi också samtidigt byter valsystem inför proportionella val. Och då hans kalkyl var den att om vi fortsätter med det brittiska, då kan det innebära annars att de konservativa helt sopas undan.
Det är bara att räkna och se. Liksom. På den tiden var det ju framförallt strid mellan liberaler och konservativa. Socialdemokraterna var ännu ganska liksom, relativt... Men det var ju bara att räkna och se. Inför man demokrati, lika rösträtt, så kommer ju vänsterpartierna att tjäna grymt på samhället. Vi kanske sopas undan. Men med ett proportionellt valsystem så skulle de konservativa ämbetsmännen i Stockholm och storgodsägare runt om i landet kommer ändå att finnas som en betydelsefull grupp i parlamentet. Så vi gör det. Går de med på det? Okej, okay, då går jag med på. För då liksom säkra en garanti för våra, så att säga. Och så blev det ju. Så kom det. Sen kanske han var lite för rädd att det kunde bli som i Storbritannien att det hade blivit mellan Labour och Tory, så att säga. Men han var rädd för att de skulle sopa. Men samtidigt kan man säga så här att den reformen och hur den utformades innebar också att han fragmenterade borgerligheten på nästan 100 år, eller i alla fall en 70-80 år. Det tog ända fram till Fälldin innan man lyckades liksom samla sig till ett borgerligt alternativ mot sossarna. Det la grunden till ett bastant en socialdemokratisk dominans av det politiska Sverige som liksom är... Ja, det är liksom man får titta på Japan och deras liberaldemokratiska partiet och några andra liksom, ja, det finns ju icke-demokratiska system. Så är det ju liksom sossarnas liksom så hegemoni nästan har ju varit formidabel. Och jag tror Lindman hade inte det i åtanke. Det var inte det han ville liksom uppnå. Så liksom han trodde han var smart och han fixade det, men det var också en icke-avsedd. Det andra exempel som jag kan nämna, och vill ni tycker ni är intressant så kan jag liksom utveckla det, men jag tänkte annars stoppa. Det är personvalsreformen nu. Det som är, jag kan säga, det har definitivt inte blivit som man tänkte sig och hoppades på. Att det här liksom skapade en tydligare liksom koppling mellan the constituency och liksom representanterna, liksom valkrets och väljare så. Och det, jag tror inte det blir det nu heller när man sänker den här spärren. Alltså i huvudsak det minskar antalet som utnyttjar kryssen, men man kryssar på färre, men i huvudsak röstar man ju på sin partiledare, den som får liksom de som får säkrast flest personkryss, det är liksom Reinfeldt och inte Sahlin råkade inte vara så. Men liksom annars är det ju partiledande och ledande personer som liksom ändå kommer in. Och nu försöker man fippla med det och kanske, men i huvudsak så får man inte. Men man får en del andra icke avsedda effekter utav det som jag kan prata mer om. Men jag tycker nöjer mig. Så här tycker jag, när vi funderar på... Det är viktigt med proportionalitet och det är viktigt för legitimiteten att det funkar. Men möjligen, och det är, liksom, det är en riktig kontring till sig som provocera matematik. Jag undrar om inte det här faktum att alltså, rättsstatligheten i vår valsyn är mycket mer fundamentalt från legitimitet. Detta att man, om det sprider sig tankegången att ja, men det är något, kan vi vara säkra på att det räknas rätt? Finns det röstsedlar i alla lokaler från alla? Det tycker jag egentligen är mycket mer fundamentalt ur legitimitetssynpunkt än att det, vi kan leva med det. Det är ungefär som i Florida 2000 i USA. Det var inte bra. Men alltså, sen ja, är det ändå Bush president. Liksom, och liksom, du kan säga, och liksom på millimetern kan vi nog också leva med det att det svårt att få perfekt millimeter rättvisa, men det ska fungera rättsstatligt. Får det inte när det är något så... Det är den dag när makten abdikerar till förmån för folket på något sätt. Och Dars sitter där på sina, inte tjänsterummen då, utan då sitter de hemma och darrar och funderar om de får komma tillbaka. Folket är suveränt och då ska det inte slarvas. Ungefär så skulle jag säga liksom det allra viktigaste. Det var det jag började med. Demokrati och proportionalitet är inte det enda.